3203 bestäm utan räknare. Där vi A där. Roten ur 49. Och där vet vi att 49 är samma sak som 7 upp 7 till 2. Så de tar varandra. Här har vi 7. B. Roten ur 100. Och 100 är 10 upp 7 till 2. Då tar de varandra. Så har vi bara 10 kvar. C. Roten ur 64. Då vet vi att 64 är 8 upp 7 till 2. De tar varandra, så har vi bara 8.